håll ihop. Tackar. Nu, upp. Nu, upp. Nu. Nu. Håll rytmen. Nu. Håll rytmen. Ja, nu. Båda armarna, båda nu. Vänster, vänster, rytmen. Nu. Vänster, vänster. Nu, upp. Framåt, bakåt, framåt. Nu. Nu. Fingrarna lätt sträckta. Nu, upp. Fingrarna sträckta. För sig spelar det ingen roll, kommer det bli hon färdigt idag eller imorgon eller övermorgon. Alltså huvudsak malande, en evigt dragande. Det ska vara impuls, färdigt och spring allesammans. Fortast möjligt, spring. Det är väldigt tråkigt att så få människor känner till att Ernst Idla har en väldigt utbredd pedagogisk verksamhet. De tänker att Idla-flickorna det är en samling utvalda, vackra kvinnor som reser runt i Sverige och utlandet och representerar Idlas arbete. Det är alldeles fel. Det är frisk och sund och trevlig ungdom och den är självfallet vacker när den är frisk, eller hur? Det är ingenting märkvärdigt alls. Det är vanliga flickor, helt vanliga, som är med i truppen. Och vem som helst har möjlighet alltså att börja i hans nybörjarkurser och i hans småbarnsgrupper och så. Det behövs inte alls några yttre förutsättningar på något sätt. Det är öppet för alla. Han skapar en så speciell stämning i salen, tycker jag. Under lektionerna, det är... ja, där kommer den där leklusten och glädjen in igen. Bollarna gör sitt till, och sen detta sättet han har att samla gruppen omkring sig och tala med dem. Tala om, han säger, unga kvinnor och ni ska tänka på er muskelkorsett och ni ska bygga upp er kropp och ni ska vara fria, ni är moderna kvinnor och så vidare. Och det är precis vad man behöver. Från början så kan man ju inte rörelserna speciellt bra. Men ju mer man håller på, ju mer kan man lägga in själv i rörelserna. Och man kan uttrycka väldigt mycket med rörelserna faktiskt. Och jag tror inte att det är några problem om man är nybörjare. Det tror jag inte. Färdigt, nu, om. Lätthet. Lätthet. Tack så mycket. Så, hallå. Kan ni vara snälla lyssna? Lyssna hur ni springer. En gång till. Färdigt. Nu, om. Oh.
bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Precis som i någon fjällresa, alltså pjäxor på alla, pang, pang, pang. Unga, vackra, friska, trevliga flickor och springer så tung. Varsågod, lätthet. Tyst! Piano, pianissimo, färdig. Nu, åh. Tyst! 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 Tack så mycket. Och nu kommer midjefattning, höger midjefattning, färdig. Och nu dansar vi runt och då byter vi. Nu, åh! Byt! Stopp! Hallå, konferens! Kan alla samlas här? Sitt ner, första flickor. Vad tycker ni en sån beteende nu? Färdig. Nu. Stopp. Det måste vara en impuls. Ni måste hjälpa henne. Dra ut henne i ny balansproblem. Hallå, hon står. Jag drar henne. Härlig känsla. Hallå, vilken underbar känsla. Färdiga. Denna kroppskänsla måste ni njuta. Ni måste få den ikväll. Ni får inte gå hem innan ni får klart det. Färdig. Nu. Lyft. För. Dra. Tack så mycket. Vad jag leder och vad jag undervisar kallar jag inte gymnastik. Gymnastik är en totalt historisk förlegad begrepp. Det är ingenting att använda. Vårt arbete är en fysisk aktivitet anpassad efter människans psykosomatiska egenskaper, själsliga, kroppsliga egenskaper. Psykosomatiskt, det betyder alltså en helhetssyn på människor. Ja, just helhetssyn på människan. Och det måste vara anpassat efter åldern, efter kön. Och vi vet att till exempel barn i viss ålder, alltså från 7 till 12 år, har en viss växtperiod, vad jag kallar skicklighetsperiod. Och om vi inte utnyttjar denna skicklighetsperiod i fullo, då har vi förpassat en mycket viktigt växtperiod, vad vi har svårt att efteråt nå resultat i äldre åldrar. Alltså där måste skjutas in just all skicklighet och allt motorisk intelligens ska byggas upp just i denna ålder. Och vad är då en redskap bättre än en boll? En nyckfull redskap. Man vet aldrig var det hamnar, var det springer och vilken håll det studsar. Man måste alltid anpassa sig, hitta nya rörelsetemor uppstår, nya rörelseuppgifter uppstår omedelbart. Och redskap och människan, redskap, bollen och barnet och bollen, alltså de ska växa ihop. Och då uppstår en underbart rik rörelseskolande resultat. Alltså vi går nu smygande, färdiga nu. Och gå nu. Ja. Så, ja. Långa steg. Ja. Så bra, utmärkt. Och nu springer vi kvickt åt riktningen vad jag visar. Färdig. Nu, och! Och vi hämtar alla en boll. Vi hämtar en boll. Så.
färdiga. Nu, och ner. Upp. Det är jätteroligt. Och jag tror jag kommer fortsätta. Det hoppas jag åtminstone. Varför är det skojigt då? Ja, det vet jag inte riktigt. Men man får göra så roliga saker. Man bollar och sådär. Han är så bussig här vid. Han är toppen. Varför det då? Jo, för han hittar på så många rörelser. Och upp, och lägg. Så, utmärkt. Så, utmärkt. Fantastiskt. Ja. Så, ja. Så, utmärkt. Ja. Prova igen. Stopp. Kom till mig. Hur många gånger lyckades det? Kom, jag vill fråga. Hur många gånger räknade du? För mycket? 50. 50 gånger, verkligen. Du? 148. Hur mycket? 148. Kom, hur mycket var det? 148. 148 kan du visa. Vi ska titta huden. Sitt ner, första flickor bakom kan ni stå. Kan ni visa färdiga? Nu, titta nu. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 33, 34. Oj, det är så mycket. Bra! Det var bra gjort. Och sista gången allesammans. Alla provar. Sista gången. Färdiga. Fortast möjligt. Stopp! Flickor. Det går bra framåt. Nu vill jag, om ni kan, stå där alla. Uppställ. Gå på era platser, flickor. Och när ni vill kasta bollen upp, kan ni hitta något nytt? Hur kan man göra? Vad kan man göra under tiden när bollen är uppe? Alla provar, och jag vill då se, och då tar jag, och vi kallar denna rörelse efter flickans namn. Är det klart? Ja, kan vi göra så? Vi kastar bollen upp. Nu, gör någonting. Så visar vi. Ja. Stopp! Vi samlas här allesammans. Stopp! Kom, ställ bakom. Första sitter. Detta kom fram. Hur gammal är du? Du är 7 år. Du hittade en intressant rörelse. Kan du visa för oss? Och då kallar vi det Bettas rörelse. Kan du visa? Så. Kan du stå lite längre ditåt? Så provar ni. Och försök en gång till. Försök. Så, klappa. Oj, det var bra. Det var många gånger. Såg ni? Hur många gånger var det? 2. Prova igen. Prova. 1, 2, 3. Alltså, en gång till. Försök mer. Så. Nu. 1, 2, 3, 4. Bravo! Så. Kan ni hitta någon annat? Det var nytt Bettas rörelse. Hittar vi något nytt? Kan ni hitta på era plats? Så, börja. Vad heter du? Vi lyfter en föremål inte med armarna. Vi går inte enbart med ben. Vi springer inte enbart ben. Vi springer med hela kroppen. Vi lyfter med hela kroppen. Och här kommer redan arbetsekonomiska princip kommer in. Och det är kolossalt värdefullt i vår tid att vi anpassar oss efter de uppgifter vad vi lever
Det kunde jag vi inte en 50 år tillbaka ana inte vilka förhållanden vi kommer att leva. Det finns ju en sån otroligt rörelsefattigdom att människor kan aldrig tillfredsställa sig om man inte medveten och ungdomen inte leds till en rekreation var man förkovrar sig och bevarar sin hälsa och tränar upp sig att stå mot alla livets krav. Färdigt. Nu. Alltså grundtema var höften. Allesammans, mina damer, ni gör lika bra snart färdiga. Kan vi prova denna musiken, Zoltan? Vi går runt och alla tittar åt höger, färdiga. Nu, gå. Titta åt höger. När man ska titta åt höger, kan ni vara snäll gå bakåt? Får jag be? Så bakåt som möjligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Pinsamt. Hallå, nej, titta åt höger. Siv, kan du snäll? Sträck ut mer. Sträck ut och så böj benen. Aha. Framåt. Och båda händerna cirkulerar handflatan. Jaha. Så, det är mycket bra. Kan vi börja med hela ett tema från början? Färdiga. Kan ni vara framme så att vi har en fast... Vad är kan då? Karin, kom, du står färdiga, vi börjar nu. Hugga ner. Nu gå. Ja. Annan håll. Ner. Ja. Och nu går vi. Hoppar vi upp, armarna runt. Hopp! Och nu, mina damer, jag visar det mycket avancerat. Så avspänd ska bara en sund människa vara. Kan vi börja åt vänster, höger, större och forte, fortissimo, furioso. Färdigt. Nu, och fall. Större. Och bromsa av. Låt armarna pendla så länge det räcker farten. Res upp. Hjärtligt tack. Det är avslappning. Hallå, mina damer. Uppställning allesammans igen. Färdiga. Fortast möjligt. Hugga ner. Bakåt. Nej. Två hopp. Siv visar en gång till nu. Lyssna, kära flickor, alla. Uppmärksamhet. Titta, färdig. Ja. Var jag inte nöjd, den är nedhuggande. Alltså, jag bad extra att ni ska hugga ner. Alltså, moderna, reella kvinnor. Inte så sirapshöteröt. Vad är det? Alltså, ta reellt färdigt. Får jag visa en gång till? Alltså, färdigt. Nu. Varsågoda, allesammans.
färdig. Nu! Tillbaka. Det börjar forma sig. Det börjar forma sig. Om vi nu utgår från de alla fysiologiska faktorer, uthållighet, kraft, smidighet och koordination, särskilt neuromuskulär koordination, så ser vi att det är inte bara uthållighet, det är bara inte organkraften, det är inte bara hjärta- och blodcirkulationsorgan som måste tränas upp. Det är mycket i denna rörelsefattig tid vad vi lever. Vi saknar alltså rörelseerfarenhet och vi har en dålig koordination. Titta på människor, alltså deras gång. Alltså det är en punktgång, det är inte hela kroppen som fungerar. De går inte med hela med ben, med axlarna, med armarna. Det är bara punktgång. För dem är denna själva gången en plåga eller springande. Alltså det är en plåga, det smakar medicin om man tränar, eller hur? Alltså att det kan vara också en njutning om man behärskar sin kropp. Det är en underbar njutning att gå och att känna alltså tillfredsställelse fysisk och psykisk först och främst. Och till exempel om vi tar vilken arbetsrörelse som helst, det är också i vardagligt liv är det mycket viktigt att vi behärskar vår kropp, hela vårt rörelseorgan. Människans kropp betraktar jag som en rörelseorgan och det måste hållas i trim också från koordinationssynpunkt. Att omedelbart anpassa sig till olika situationer och lösa den med minsta möjliga kraftanvändning, alltså rörelseekonomisk, och där kommer rörelseekonomi, alltså rörelsekraftsparande arbete. Fötterna parallell, händer parallell. Men jag vet inte vad hade jag för goda sidor då? Men du, det här när jag gör det här. Där. Och så står de andra så här och jobbar hit och dit. Du är jättesnyggt. Du går det. Ja, och det här gör du snyggt. Det där. Ja. Men så har jag känslan för att jo, jag vet vad du då. Om jag är helt uppe på så får jag... Det är ju så orättvist att jag får vara bredvid henne, va? Ja, det är bra. Sen har vi... Hur börjar man när man står Är du sidoflicka eller? Ja. och sen upp och sen så tar man sats och låter högran gå runt och långsamt där. Du måste göra... Hör du säger? Eller så här. Så.
jag måste säga en sak som jag har. När du börjar nerifrån, går upp med de här när vi vinklar armarna. Sen när du går över med dem, gör det för att Naimi måste se det som jag har skrivit upp. Vinklar. Ja, det är inte du gör. Det är liksom så här. Ja, 3 gånger. Han sjunker ner. Vinklar. Jag går upp. Och sen vinklar. Och sen så här mjukar till de här formerna. Nej, vi vinklar inte en gång. Det tar så. Nej, det har inte vi gjort. Vi kommer ner här och så också. I min undervisning korrigerar jag inte elever så mycket. Elever korrigerar sig själva. Och det är en kollektiv arbete. Mina elever är inte efterapare, de är medskapare i mitt arbete. De skapar själva. Och om till exempel vi tar en rörelsetema, det blir skisserat. Alltså vi gör en rörelseskiss. Denna rörelseskissen bearbetas, korrigeras individuellt. 2 och 2, 3 och 3 i grupp sinsemellan, olika korrekturgrupper. Och det intressantaste är att alltså också nämna det att om de korrigerar andra, korrigerar de samtidigt sig själva oftast mera. Vi kallar denna modern rörelselära kallar vi denna rörelseöverföringsprincip. Alltså vi ser till exempel jag har inte sett i mitt liv ett bok skriven hur man hoppar hag. Alltså, och ändå hoppar barn hag över hela världen, i Egypten, i Argentina, i Mexiko, likadant. Hur kommer det sig nu att denna hoppa hage är en lek som barn mycket tycker om och utför och uppskattar det? Ja, det är enkelt. De tittar av från varandra och det förs vidare genom avtittande. Alltså det rörelseseendet hos barnen är oftast skarpare än hos vuxna. Det tonar av hos oss äldre. Och de tittar av. De är själva rörelseskapare. Och ge frihet i mitt arbete. Få dem frihet att skapa själva. Alltså, det är denna skapandets frihet. De är inte efterapare. Det är ingen kommandogymnastik, herregud. Det är absolut omöjligt att fortsätta med sådana takter. Det går inte. Det är förlegat. Yvonne håll bakom Karin.
Och den gör framförallt man känner sig lite gladare och friare. Och just det att man träffar en hel samling med flickor. Alla har samma intresse, alla tycker att det är lika roligt. Och likadant efter träningarna. Man känner sig väldigt glad och lycklig inombords. Allt från början. Färdiga. Är ni klara?